Kom här nu. Kom här. Det är Leifen, han på gitarren bak där. Och så har vi Björn och eminent slagverkstarist. Nytt ord! Och så har vi Steiner på orgel. Yes! Är dere klar for å rocke litt da? Dere må bare danse. Ja, det er bra. Rosteinsball. Tusen takk, Monika. Fortsätter med en sång som heter Before You Accuse Me.